Hej välkommen Det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom kapitel 1 i boken Matematik grundboksdelkurs 3. Handlar om talluppfattning och talsanvändning. Ska vi titta? Många elever tycker att vi kräver för mycket som lärare men det är inte vi som gör det, det är inte de som skrev boken heller. Det är ju en någon myndighet, den heter Skolverket, som har bestämt åt oss vad ni ska lära och vad bör vi lära ut. Okay. och då tittar vi på den här då. Eh, centrala innehållet heter den. Jag har understrukit de som jag tycker är det viktigaste. Eh, är tal i bråk och decimalform ni kommer vara lära och deras egenskaper och användning i vardagliga situationer. Och se positionssystemet i decimalform. De fyra räknesätten, vi kommer att titta på det. Och sen vi ska titta också på överslagsräkning, huvudräkning och sen med att använda miniräknare. Vi skulle fortsätta så har vi begrepp där också. Varje kapitel det finns som heter begrepp. Och jag är lärare som har, de flesta av mina elever har andra modersmål än svenska. Så det är jätteviktigt att du lär dig dessa begrepp i, de är inte bara ord, de är begrepp. Så det är jätteviktigt att du lär dig dem i ditt modersmål. Alltså hur dessa ord skulle kunna användas i ditt modersmål så först och främst du måste översätta dem, ibland det går inte översätta därför är de är begrepp men du måste, om du no känner någon som kan förklara dessa på ditt modersmål, då är det toppen men annars, jag kommer att gå igenom dessa i, uh, igenom i, under mina föreläsningar för hela kapitel 1 då. Okej, okay, det första som kallas uh, 1.1 i din bok kallas för olika slags tal. Så hittar du den i sidan 8 till 12. Men självaste genomgången är ju sidan 8 till 9 eller 8 och 9. din bok ser ut så här. Jag har bara delat upp den. Vi har det första som vi lärde oss när vi var unga är att vi lärde räkna från 1, 2, 3, 4 och sen kommer det 10, 11, 12. De kommer naturligt. Så den som vi använder i den här kursen är bara naturliga tal. Okay? I naturliga tal använder vi 10 siffror. Men från noll till 9. Men, men om vi blandar allihopa dessa så får vi jättemycket tal, jättemånga. Så, så, från... 0 till 10, äh, från 1 till 10. Sen ser vi att oh, det kan ju kanske kan jag räkna till 100 eh, också och sen oh, kanske jag kan räkna till 1000 också och sen 100 000 sen miljon milja miljarder och sen. Det är jättemånga tal. Okay? Men med alla dessa talet kan man dela upp dem i två stora fack om man säger så två olika avdelning. Samma sak när vi går och tittar på, i Sverige i alla fall, på husnummer. Så en av dem är jämna tal och en av dem är uddatal Så alla som slutar med 2 eller 0, 2, 4, 6 och 8 kallas vi för jämna tal. Här. Och de är tal som, eller, ja, tal som slutar för 1, 3, 5, 7, Nio. Då kallas vi för udda -tal. så de är motsatta mot varandra. De kan aldrig bli tillsammans, de är i två olika eh, fack om man säger så. Okej. Okay. Eh, en sak också är att mellan två tal till exempel mellan 0 och 1, det finns jättemycket tal. Vi har 0,2, 0,3, 0,55, 0,17 det är jättemånga. Och då använder vi istället, inte heltal nummer, men vi använder tal i decimalform. Och i Sverige, det är jätteviktigt att vi använder kammatecken. Inte, inte punkt. De flesta av mina elever som kommer från andra delar av världen, även där jag kommer ifrån, vi använder punkt. Men i Sverige, vi använder Så. I Sverige använder vi så här. Till exempel jag har 34 569,37. Den här egentligen man skriver punkter. Det är den som är i Sverige. Det finns några fortfarande som använder punkt emellan 1000. Eller emellan här också om jag har 9 här och sen jag har två där. Man kan skriva Igen. Alltså för att särskilja alla tre tal sådär så skriver man punkt emellan. Men inte för att särskilja decimaltecken, äh decimalen. Så när det är decimalen, decimaler så använder man kamatecken. Jätteviktigt att ni ska lära er. Okej, okay. nästa. Platsvärden. Okay. Platsvärden till exempel vi har bara tio siffror som jag har sagt. Men det beror på vilken plats har de. Då har de olika värde till exempel den här femman är mycket mindre än den här femman. Den här femman har värde 5000. Den här femman har bara värde 5. Så det är tusen gånger mindre. Okay? Så Det här är ju 800 och det här är ju 90. Okay, så det är jätteviktigt. Om jag har två, två här så är det 10 000-tal. 10 000-tal istället. Och sen blir det större och större. Vi kallar också vårt vår system som att decimal decimalsystem eller tio systemet. Därför att om jag skulle gå upp där så multiplicerar jag hela tiden med tio, Men jag ska gå ner där så dividerar jag med tio. Så 2000... tusen, dividerar jag med tio, så får jag tusen. Tusen dividerar jag med tio, så får jag 100. 100 dividerar jag med och så så, jag Okej. Okay. Detsamma också även när vi har decimaler. Så om vi ska gå, om vi ska gå dit, det multiplicerar vi med 10. Vi ska gå dit, dividerar vi med 10. Okay? Så Det här är en tal. Det betyder att det är 10 gånger större än 4. Så den här betyder 4 tiondelar. Och femman betyder 500 fem delar. Och sju, 7 tusendelar så sju är väldigt liten. Det är ju hundra gånger mindre än fyra. Okej. Okay. Mm. Det är jätteviktigt att ni lär er dessa äh, positionssystem. Utvecklad form är att när till exempel 3657, det är jätteviktigt att du, du lyssnar när du läser 3657 det betyder att jag har 3657 Okej okay. Det här är 27,83 20 plus 7 och sen vi har 0,8 och sen 0,03 Den här kan ni även skriva som 8 tiondelar och sen 3 hundradelar det går bra också att skriva på det sättet. Okej, okay. vi ska titta på några exempel. så här är att vilket tal är störst och vilket är minst. Så ser du att jag har två decimaler där, jag har tre decimaler, en decimal, två decimaler, tre decimaler. Okay. Om jag har olika så jag ska tvinga att de har samma decimaler. Det betyder att de två decimaler gör jag till tre. Jag kan inte ta bort 5 eller 9 tyvärr. Men jag kan sätta in nolla till efter talet, eller det sista talet. Här kan jag sätta in två nollor. Nu har jag tre decimaler för alla. Så ser jag att den största är, störst, är 0,69. Och den minsta är 0,6. Mm. Det är ett sätt att lätt att se vad det störs och vad det är minst. Okay. Nu är det värde. Så tittar vi 731, det betyder värde på den här är 30. Här är det 8356, det betyder den här har värde 300. Och 1,336, det betyder den här har värde 0,3 eller 3 tiondelar. Okej, okay. så jag hoppas att du har lärt dig lite grann om det här, här uh, avsnittet då. Och, uh, nästa, uh, nästa du kan göra är att gå tillbaka till din bok sidan 10 12 och du kan göra uppgifterna 1 till 27. Och du kan kanske se att uppgifterna har 3 delar ett är ju grön. 2 är ju lite blåaktigt och tre är ju lite rosaaktigt. Eller lilaaktigt. 1 är väldigt enkelt, tvåan är lite svårare. 3 är mycket, mycket svårare. Så det är jätteviktigt att du kan göra dem allihopa. Men ibland kanske 3 trean är ju väldigt, väldigt svårt. Så kanske du kan koncentrera dig i men jag säger att jag rekommenderar att du gör alla därför att då lär man sig mycket också. Om du har problem att äh, du har fastnat i äh, något, något uppgift du kan fråga mig så att jag kan hjälpa dig eller någon annan som du känner som är duktig på matte eller din egen, din egen lärare om det inte är jag som är din lärare. Och sen finns det också vad vi kallar för facit. I sidan 262, det är hjälpmedel som du kan använda så att du kan titta om du har gjort rätt eller inte. Om du har inte gjort rätt så går du tillbaka och gör om och sen om du har fastnat, du kan fråga mig naturligtvis eller någon annan. So this is still Nessa Yanamgong. Hare Sabro. Hey though.